Tack så hemskt mycket. Det var väldigt roligt att höra att vi är i Göteborg. Ja, det är ju det. Med postsanningens tid som det påstås att vi lever i nu då. Det här var ju då årets ord 2016. Och det är ju inte en tillfällighet att det kom det i året. Det har att göra med det som hände förstås. Vi hade Brexit i året. Vi hade det amerikanska valet och vi första gången hörde talas om fejkade nyheter. Det är ett väldigt konstigt ord naturligtvis. Det är inte så att sanningen har försvunnit. Men det är avsett att fånga någonting i vår tid. Och definitionen, det här var i Oxfords ordbok, är helt enkelt att postsanningens tid är en tid när allmän opinion drivs av känslor och tyckande istället för av fakta och kunskap. Man pratar också om truth decay. Det är en amerikansk forskningsrapport. Pratar om, ja, vad ska man säga, sanningsförruttnelse. Det låter någonting. Där man skiljer ut fyra stycken centrala grejer som pågår nu. Det ena är det här med den ökade oenigheten vad det gäller fakta. Tolkning av data. Och det andra är det här med att det liksom verkar vara någon allmän upplösning mellan fakta och åsikter. Och det tredje är det här att det är otroligt ökad volym av personlig erfarenhet. Hur man upplever saker. Och det fjärde som är väldigt viktigt i det här sammanhanget, och jag kommer förklara varför, är minskat förtroende för faktakällor som man tidigare kände förtroende för. Det här är det amerikanska sammanhanget. Man pratar om att den här truth decay har... Vi har haft perioder av det förut. Det är inte första gången det här hände, menar man. Man hade på 1870-talet när tidningarna först kom. Då var det otroligt mycket faktiskt fejkade nyheter som spreds. Och sensationella grejer. Och mycket känslor och mycket desinformation. Och vi hade det på 30-talet. Och man menar att det fanns en period på 70-talet också. Men vi har det nu igen. Och det är ju precis som de tidigare perioderna kopplat till ny teknik, naturligtvis. Alltså när tidningarna kom, när det fick stor spridning på 1800-talet, då hände någonting. Som så småningom blev ganska bra. För det är ju det med ny teknik. Det kan ställa till det när det kommer först. När radion först kom så användes den ju för väldigt stor utsträckning för propaganda i Nazityskland. Men det brukar rätta till sig efter tid. Och det är väl det man får hoppas vad det gäller det här också då. Vad är det som är typiskt för den här nya tekniken som ställde till det för, det, eller för oss? Eller som åtminstone utgör utmaningar för oss? Det första som är liksom något nytt, verkligen, är det här med att valet av källor i ökande utsträckning faller på mig som individ. Tidigare så hade vi några tidningar, några radiokanaler, några tv-kanaler. Det var tämligen begränsat, det var tämligen förelagt för oss. Det fanns för- och nackdelar med det. Men jag behövde inte välja så himla mycket. Utan det kom en morgontidning och jag läste den och bläddrade i den. Nu är valet i princip obegränsat. Och det är återigen någonting bra och någonting problematiskt med det. För när valet faller på mig som individ så är det inte säkert att jag alltid väljer på grunder som har så mycket med kunskap att göra. Utan jag går igång på annat, som känslor. Det andra förstås är den systematiska produktionen av desinformation som hör internet till. Och det har att göra med att det är så otroligt billigt och lätt att göra snygg desinformation och sprida den globalt förstås. Man behöver inte en tidningspress längre, en tryckpress för att skapa och sprida fejkade nyheter. Och det här är en utmaning. Och den tredje grejen är just det här som resultatet av den här kakofonin blir. Att det blir så många motsägelsefulla perspektiv att man vet inte vad man ska tro. Och sen är det förstås väldigt stort fokus på personliga erfarenheter. Och det är väldigt känsloladdad kommunikation. Alla de här sakerna som vi ska förstå snart lite mer om ställer till det för oss när det gäller kunskap. Och det ställer till det för oss när det gäller demokratin. Därför att det finns vissa aktörer som har varit bättre på att utnyttja internets möjligheter
för att desinformera och sprida propaganda. De har varit snabba på det, de har varit skickliga, de har varit organiserade. Och det har handlat om att sprida propaganda som har några stycken centrala mål. Det handlar om att underminera förtroendet. Som jag sa förut så är en helt central grej det som pågår nu ett fallande förtroende för viktiga källor. Och jag kommer att återkomma till det. Det handlar om att splittra, att ställa grupp mot grupp. Och det handlar om att sprida rädsla. Och det gör man oerhört effektivt. Och det här är inte ett liksom hypotetiskt hot. Det här är ett hot som vi redan ser i flera länder runt omkring i världen, hur demokratin har skadats av användningen av internet. Och vi ser hur demokratier nedmonteras runt omkring i Europa just nu. Sverige kan man ju tycka, vi är väldigt förnuftiga så det är inget stort problem, vi löser det här. Men det är tyvärr inte så enkelt. Vi är också drabbade. Man har konstaterat till exempel att inför valet så spred vi en större andel skräp, det vill säga fejkad nyhet och liknande, på Twitter än något annat land inför ett europeiskt val. Det var lika illa som i USA. En politisk propagandaplattform hade dubbelt så många delningar som vår största tidning, Aftonbladet. Och förtroendet för public service ifrågasätts och underminerats och håller på att bli partipolariserat. Och det är ju väldigt farligt när man tror på vad som sägs beroende på vilket parti man röstar på. Och det är också så att det här är inte tillfälligheter, utan det är så att Sverige står i centrum för en global desinformationskampanj nu. Varför bryr sig andra länder eller andra desinformatörer i andra länder om att sprida den här desinformationen om Sverige? Jo, det är för att Sverige länge har varit någon slags bild för det där socialistiska, feministiska, liberala, invandringsvänliga landet. Och det finns aktörer som tycker att ett sådant land bara måste misslyckas. Så det är viktigt därför att framhålla hur Sverige håller på att gå åt skogen. Och det gör man genom att sprida de här historierna. Jag ska återkomma till det. I det ungerska valet i maj förra året spelade Sverige en jättestor roll. Varför det? Jo, det var använt som ett argument mot att ta med in någon, en enda en invandrare. Då är frågan vad vi ska göra förstås. Och eftersom vi pratar om skolan här så är det klart att skolan har en otroligt viktig roll i det hela. Därför att det handlar naturligtvis om att på lång sikt lösa det här problemet. Vi löser inte över natt och då handlar det om att se till att våra elever går stärkta ur skolan ute i samhället och klarar av allt det här som pågår nu. Och det är inte lätt. Och det finns inga enkla lösningar. Jag tror också att man kan fråga sig, man tänker sig, alltså ni förstår vad det här ska representera, det här. Det är det kritiska tänkandet. Tanken är att om vi bara kan lära eleverna att bli bättre på kritiskt tänkande så löser vi alla problem. Om vi bara kan lära oss som individer att bli bättre på kritiskt tänkande så löser vi alla problem. Och det är nog lite naivt att tro det. Men jag tänker ändå prata lite om kritiskt tänkande. För det är det man kan jobba med i skolan ändå, trots allt. Jag tror naturligtvis att man behöver göra större saker också. Jag tror det är lite grann som klimatförändringarna. Man kan naturligtvis prata mycket om vad individer måste göra. Flyga mindre, äta mindre kött och sådär. Men man kan inte lägga hela ansvaret på individen. Man måste också göra vissa systemförändringar. Och vad det gäller internetjättarna då, så är det något som en pågående diskussion nu. Vad man kan göra för att lagstifta, för att styra upp det hela. Inga lätta saker, det är komplicerat. Men det är helt klart att mer behöver göras där. Men jag tänker lämna den här större bilden utanför nu. För jag tänker prata mer. I och med att vi pratar om skolan så tänker jag prata mer om vad man kan göra liksom på individnivå. Det är rimligt. Jag tänkte därför börja och prata lite grann om våra sårbarheter just i det här perspektivet vad det gäller den roll som den nya tekniken spelar i våra liv då. Men för att göra det så får vi gå tillbaka till någonting väldigt grundläggande. Vad är fakta för någonting?
Ja, det kan man ju diskutera ganska länge om man är filosof. Men jag vill bara börja med att säga att jag vill skilja på fakta och kunskap. Fakta, det handlar om hur världen är. Så det är ett faktum, dessvärre, att vi inte är i Göteborg just nu. Kunskap då? Ja, kunskap handlar om vår relation till fakta. Vad vi vet om världen. Och det här, vad kunskap är då? Det är ju den viktiga frågan härnäst då. Det är en diskussion som har förts ända sedan antiken då. Och det är lite intressant därför att filosofer är väldigt eniga fortfarande med vad de antika filosoferna sa om det här, vad Platon sa. Nämligen att vi måste ha tre saker för att vi ska ha kunskap. För att jag ska veta att jag är i Göteborg så måste tre saker vara uppfyllda. Jag måste tro det. Jag måste tro att jag är i Göteborg. Men det räcker inte så långt, eller hur? För jag kan tro att jag är i Göteborg aldrig så mycket just nu, men det kommer jag ändå inte att veta det, därför att jag är inte i Göteborg. Så det jag tror måste också vara sant. Men det räcker inte heller så långt, därför att väldigt ofta så gissar vi saker och råkar gissa rätt. Jag måste ha ytterligare en sak för att ha kunskap, jag måste ha en sann övertygelse som är på något vis kopplad till världen. Det måste vara välgrundad. Jag måste ha någon slags goda skäl, belägg, evidens för min övertygelse. Så kunskap kräver åtminstone att jag tror någonting, att det jag tror är sant och att det är välgrundat. Och det är när det gäller de här goda grunderna som det ställer till det för oss. Jag ska prata ett par ord om det innan jag fortsätter med att prata om vår psykologi. Hur vet man då någonting? På vilka grunder kan man veta saker? Ja, det finns ju två viktiga centrala källor till kunskap för oss människor. För det första, givetvis, om jag då frågar er, hur vet ni att ni inte är i Göteborg idag? Ja, ni liksom tog er hit på Stockholms T-central och upp för trapporna vid Klarabergsviadukten och in. Ni såg det, ni upplevde det. Så väldigt mycket av det som vi vet om vårt vardagsliv vet vi från erfarenhet, naturligtvis. Det är så vi orienterar oss i världen, via våra sinnen, vad vi ser och hör och känner. Men så finns det en annan källa till kunskap också. Det är den som ställer till det för oss just nu. För vi människor, till skillnad från djuren, så har vi ett annat sätt att få kunskap om världen. Nämligen helt enkelt andra människor som vet mer. Vi får kunskap från olika källor av olika slag. Och det är någonting unikt mänskligt. Det hänger ju samman med att vi har ett språk som inte djuren har. Vi kan alla i våra liv, i det privatlivet eller i arbetslivet samla på oss kunskap som vi sen kan sprida till andra människor via språket. Och om jag är pålitlig och jag säger någonting till er som är sant, då får ni kunskap också. Och det här är ju brukar man säga en arbetsdelning när det gäller kunskap. Vi jobbar alla på ett gemensamt kunskapsbygge. Och det är vår stora styrka, för det betyder att vi kan bygga på vår kunskap hela tiden. Den ackumuleras från individ till individ och generation till generation. Men det här är vår stora styrka, men det är också en sårbarhet. Och den hänger samman med det jag pratade om förut när jag pratade om tilltro. Därför, för att vi ska kunna göra det här som vi gör när vi sprider kunskap från individ till individ och generation till generation. Det betyder att man måste lita på andra människor för att kunna få kunskap. Om ni inte litar på mig, om ni inte tror på filosofer från Stockholms universitet, då kommer ni inte lära er någonting alls av det jag säger idag. Va? Om ni inte litar på vad klimatforskarna säger, då kommer ni inte få någon kunskap från klimatforskarna. Så tilliten är central. Och det som är knepigt med tillit då, att kunskap förutsätter tillit. Det som är knepigt med det, det som är farligt med det är att tilliten kan utnyttjas och manipuleras på olika sätt. För det första då så kan tilliten utnyttjas för att sprida det falska. Vi är spontant väldigt tillitsfulla. Om någon säger någonting till oss så är vår naturliga reaktion, vår första reaktion i alla fall, är att tro det. Sen kanske vi kommer på, vänta ett ögonblick, det kan ju inte vara sant. Och så kanske man lyckas slå det ifrån sig. Men det är lite jobbigare, det vet man från rätt mycket experiment. Det är kognitivt jobbigt att slå ifrån sig ett påstående. Och det här kan utnyttjas för att sprida det falska. Det fungerar väldigt bra att bara gå omkring och ljuga hela tiden. För folk tenderar att tro på vad man säger. Helt enkelt. Och det utnyttjas ju på nätet. Det här.
Och det andra med tilliten, som är kanske ännu farligare då, och har att göra med det jag sa förut, det är att tilliten kan undermineras. Om jag kan sprida desinformation om att man ska aldrig tro på vad en historielärare säger. Har vi många historielärare här? Ja, en bara. Några till. Man ska aldrig tro på vad historielärare säger. De har en politisk agenda, de bara ljuger. Då kan man ju få en hel generation elever att inte lära sig ett endaste dugg i skolan. På historielektionerna just. Och det är ett lätt att underminera tilltron. Det tar tid att bygga upp tilltron, men det man kan snabbt rasera den. Och ibland säger folk när jag säger det här, så säger de, ja men vadå ska liksom folket lita på experterna? Det är det handlar om. Men det är inte så. Alla måste lita på alla. Experter måste lita på experter också. För alla har vi ett ganska begränsat kunskapsområde. Vi måste alltid lita på andra människor för att få kunskap. Det ni vet om världen, om ni tänker på det, vad ni vet om historia, geografi, politik, fotboll, ishockey. Det mesta ni vet av det, det vet ni inte för att ni har varit där och upplevt det. Ni kanske har varit i Frölundaborg och sett några ishockeymatcher. Men inte så många. Så det mesta det vet ni för att ni har hört det, eller läst det, eller sett på tv eller radio eller något sånt där. Så om tilliten undermineras, så trots att allting sönder, det är inte så att det är folket som ska lita på experterna. Alla måste lita på varandra hela tiden. Så fungerar vårt samhälle. Och jag brukar säga det, att den här tiden, post-sanningens tid, alltså post-truth is post-trust. Det tror jag. Att post-sanningens tid handlar mycket om att tilliten håller på att undermineras. Okej, men låt mig säga några ord om internet och vår psykologi också. För det här är ju då vår sårbarhet. Kunskapen är en social byggnad, det är vår gemensamma byggnad, den fungerar bara om vi litar på varandra. Undermineras tilliten, så står vi väldigt sårbara. Men sen har vi en del andra psykologiska mekanismer eller tendenser som finns hos alla människor, som samverkar med internet på ett sätt som är väldigt farligt. Och särskilt då sociala medier. För det första har vi det här med bekräftelsebias. Det har ni nog hört talas om, för det har dykt upp en hel del i diskussioner de sista tiden. Helt enkelt tendensen att vilja bekräfta det man redan tror. Det inser man snabbt att den tendensen, den samverkar med det här faktumet att vi nu får välja källor så fritt hela tiden. Att valet är vårt på ett ganska farligt sätt. För det är så oerhört lätt att bara gå ut och hitta källor som bekräftar det man redan tror. Dessutom är ju Facebook gjort som en enda inbyggd bekräftelsebias. Dels för att man har vänner som tenderar att tycka som man själv och dela liknande saker. Dels på grund av de här algoritmerna som styr upp. Och gör att man får mer av den typ av innehåll som man engagerar sig i. Gillar, kommenterar, delar. Sen har vi sanningsbias. Det var det här som jag pratade om förut. Vi har en tendens att tro på det som kommer till oss. Kommer massor med information till oss hela tiden på nätet. Det går snabbt. Tendensen är att tro på det mesta då. Och det är olyckligt när det är så mycket opålitligt. Det finns något man kallar för sanningsillusionen, vilket är tendensen att tro på det som upprepas. Virala nyheter, sånt som får stor spridning, upprepas mycket. Man hör det ofta. Ofta falskt då. Också farligt. Så finns något som heter Dunning-Kruger-effekten. Det kanske finns en del psykologilärare här inne. Ni vet allt det här redan. Det är helt enkelt, man har konstaterat att vi, ju mindre man vet om någonting, desto mer överskattar man sin kunskap i ämnet. Och ju mer man vet om någonting, desto mer underskattar man sin kunskap i ämnet. Och det är inte så konstigt, därför att om man kan mycket om någonting så vet man hur komplicerat det är. Man tänker, jag förstår egentligen inte så mycket. Men om man kan lita om någonting så vet man inte hur komplicerat det är, och man tror att det här har jag koll på. Och det här samverkar med internet, därför att nu så är det väldigt lätt att ha lite kunskap om allt möjligt. Och därför också lätt att överskatta hur mycket man förstår. Och underskatta hur mycket man faktiskt behöver lyssna på andra människor för att få kunskap, istället för att tro att man ska fixa det själv. Och sen har vi det här sista då, som kallas för kunskapsmotstånd eller faktaresistens ibland. Det är inget jättebra begrepp, faktaresistens. Det finns ingen som är resistent mot fakta. Men det handlar om att i vissa lägen så går vi igång på våra känslor. När vi har en faktaövertygelse som har blivit väldigt viktig för oss, för vår känsla av identitet, för vem vi är. Jag kanske tror att jag är jättebra på att köra bil, det är enormt viktigt för mig.
om det då kommer evidens mot det så är jag inte så benägen att ta in det. Då vill jag liksom hålla fast vid den där övertygelsen. Ett exempel på kunskapsmotstånd som man studerar mycket nu, som det kommer komma mer kunskap om, vi vet inte så mycket om det, men det finns skäl att tro att det här pågår en hel del. Och det är helt enkelt det att man tror på basis av grupptillhörighet. Så min grupp, mitt gäng, har ett gäng, viss uppsättning faktaövertygelser som är viktiga för min grupp. Vi kanske tror någonting om vaccin eller om klimatet eller om brottslighet eller invandring eller vad som helst. De här faktaövertygelserna har blivit centrala för vilka vi är. Om då forskarna kommer och säger något som hotar våra övertygelser, då känner vi oss hotade och då kommer vi slå ifrån oss den evidensen. Det är det man kallar för politiskt motiverat tänkande. Men det måste inte vara en politisk grupp, det kan vara en kulturell grupp. Mitt gäng här, vi tror någonting om någon faktaövertygelse om, liksom, om Sverige eller vad det kan vara. Och så kommer någon och säger att det inte är sant och då känner man sig hotad. Och det här är klart, ju mer sådana här vi mot de effekter man får, mer polariserat samhälle man får, desto mer politiskt motiverat tänkande kommer vi att se. Och det som är så svårt med det här, jag ska nu gå över till nästa avdelning i den här lilla, jag ska prata om desinformation. Jag skrev ju en bok som heter Alternativa fakta om kunskapen och dess fiender då. Och de här fienderna då, jag tänker mig, det är dels de här inre psykologiska mekanismerna. Bland annat de som jag nyss nämnde då, som går igång ibland och gör att vi inte vill ta till oss kunskap till exempel. Men det är också de yttre fienderna, det vill säga de aktörer som medvetet, systematiskt producerar desinformation. Och det svåra är hur de här samverkar. För till exempel om det är någon faktaövertygelse som jag gärna vill hålla fast vid. Och det kommer någon desinformation som liksom verkar stötta min övertygelse, då är jag väldigt mottaglig för den. Så den här samverkan som är så svår. Bara ett exempel här, det här med vaccinmotståndet som sprider ut sig nu. Och som ett resultat så sprider mässlingen ut sig naturligtvis. Det går ju tillbaka på desinformation av den här forskaren Andrew Wakefield, 98 tror jag var, som gjorde forskningsfusk helt enkelt. Och sedan hävdade att han hade visat att det fanns en koppling mellan autism och mässlingsvaccin. Eller mässlingsvaccin och autism. Och när det där, han var väldigt sådär, ute på presskonferens och pratade mycket om det här och väldigt, spred det här väldigt mycket. När folk börjar tro det, då blir de ju rädda. Och när man väl är rädd, då är man ännu mer mottaglig för desinformation. Och mycket av den här desinformationen om vaccin som sprids nu, den sprids via Facebookgrupper och annat. Där man laddar upp varandra och gör varandra rädda. Så det är en väldigt svår samverkan här mellan känslorna, de psykologiska mekanismerna och yttre desinformation. Så låt mig prata lite om desinformation, eller vad man kan kalla för den nya propagandan då. Fejkade nyheter har vi alla hört talas om. Det låter ju inte riktigt klokt när man tänker på en nyhet. Det är väl något som har hänt, eller hur? Men poängen med att kalla det för fejkad nyhet är ju att det har formen av en nyhet. Det beskriver de här sakerna, de beskriver en händelse nära i tid och rum. Och jag pratar hellre då om fejkade nyheter än om falska nyheter. Och det är egentligen två skäl till att jag gör det. Det här tycker jag man kan prata om i skolan. Vad är en fejkad nyhet för någonting? Jo, två skäl till att jag vill prata om fejkade istället för falska. Det första är att de är fejkade. Det är inte slarvig journalistik. Det är inte någon som har försökt skriva det som är sant men misslyckats lite grann för de har slarvat. Det är någon som avsiktligt producerar skräp för att uppnå något mål som inte har någonting med kunskapsspridning att göra. Det är avsiktligt det här och det skiljer det från slarvig journalistik. Så här ska man skilja på det tycker jag. Dessutom så är det så att fejkade nyheter är nästan aldrig rakt igenom falska. Eller ofta inte rakt igenom falska. Och skälet till det är att propaganda fungerar, det har man vetat så länge. Man tittar på gamla såna här Hitler-propaganda eller Sovjetunionen-propaganda. Propaganda fungerar bäst om man säger några sanna saker och några falska saker. Man blandar det lite. Så man slänger in lite sanningar. Jag ska strax ge ett exempel på det. Varför gör man det här då? Ja, det finns lite olika skäl.
Vi vet att det har varit sådana som har producerat fejkade nyheter bara för att tjäna pengar. Kan man nämligen få igång en riktigt viral nyhet så kan man få annonspengar. Va? Det var ju så det blev så mycket. Det var det ett skäl till att det blev mycket fejkade nyheter inför det amerikanska valet. För det var makedonska ungdomar som kom på att de kunde tjäna jättemycket pengar på det här. Så de körde på. Va? Men det som är mer oroväckande, jag tror att det som är det största problemet nu är den medvetna produktionen av fejkade nyheter. Dels av utländska trollfabriker, vi har också inhemska trollfabriker, det vet ni kanske, känner ni kanske till. Det finns en fascinerande reportage om det i Eskilstuna-Kuriren för något år sedan eller två år sedan. Inhemska trollfabriker som medvetet producerar fejkade nyheter för att sprida ett politiskt budskap. Och så handlar det om att splittra, och det var det jag var inne på förut också. Den ryska trollfabriken handlar mycket om att splittra, att göra folk förbannade på varandra inom landet. Det handlar om det i USA men också i Sverige. Att säga saker som man vet att det kommer reta upp den gruppen och sen säga saker som man vet kommer reta upp den gruppen och så kan man tussa ihop allihop och så bryter det demokratiska samtalet samman. Här har vi en sån där, nej det hade vi inte, den kommer strax. Och det fungerar ju väldigt bra då. Det fungerar därför att fejkade nyheter manipulerar våra känslor. Gör oss arga, upprörda, rädda. De är också väldigt sensationella ofta. Liksom wow, är det, vilken grej som har hänt, och så delar man. Man blir så här upprörd, arg eller liksom engagerad. Då är man sämre på det kritiska tänkandet. Här är en sån här typisk fejkad nyhet i Sverige då. Och den är just av det slaget att det är någonting som är sant här. Vad som var sant var att en julkonsert i Örebro hade ställts in. Det var förra året. Det kommer säkert komma en massa grejer nu före jul, för det handlar ofta om våra traditioner. Va? En julkonsert hade ställts in därför att de hade nya organisatör. Den hette Ohelga natten, den här julkonserten. De hade nya organisatör och de hade inte fått ihop tillräckligt mycket pengar. Och TV4 skulle varit med, de drog sig ur för de var inte säkra på att det skulle fungera i alla fall. Det blev inställt. Och så kommer den här fejkade nyheten upp. Och det är svårt med en sån här, just därför att det här är något som är sant. Och sen slänger man in något i falskt. Och sen är det ofta de här väldigt känsloladdade rubrikerna och bilden också som gör att man blir väldigt arg när någon sätter ett förbudsträck över svensk jul. Jag vill också nämna en annan typ av desinformation som jag tycker man måste prata om i skolan. För den är mycket svårare att motarbeta. Fejkade nyheter känner ungdomarna till. Och vi vet också från nyare forskning nu att de tycker det ska vara pinsamt om de delade fejkade nyheter. Så de är ganska måna om att inte liksom ärtappas med det. Det är de medvetna om. Men det finns ett annat sätt att desinformera på. Och det är det som jag brukar kalla för den falska berättelsen. Och det går ut på att man plockar ut de fakta som passar det budskap man vill kommunicera. Man ignorerar andra fakta. Man gör helt enkelt ett skevt urval. Och så berättar man på då. Man säger ett antal sanna saker. Till exempel om Sverige. Att vi har haft bilbränder i förorterna. Att vi har haft nu de här olika typer av gängvåld och explosioner. Och kanske man säger någonting om sjukvården som fallerar på någon ort och så vidare då. Och så kör man på med det, så säger man saker som i och för sig är sanna. Men det övergripande budskap som man kommunicerar då, nämligen att Sverige håller på att gå under, är falskt. Därför att man har valt bort alla de bra sakerna som pågår i Sverige också. Och det här är ju supersvårt, för hur? Man kan inte gå in och faktakontrollera en falsk berättelse. Man kan inte gå in och säga falskt, eller hur? För de enskilda sakerna som sägs kan vara sanna. Och därför är det oerhört viktigt, tror jag, att i skolan också prata om hur man kan desinformera trots att man inte säger något explicit falskt. Väldigt intressant. Man kan ju ta exempel med berätta om ditt liv. Berätta bara de bra grejerna eller bara de dåliga grejerna. Vilken typ av berättelse har man då kommunicerat? En annan grej som ni säkert känner till men som jag vill nämna, för det spelar roll just när det har att göra med förtroendet, det är den här strategin vad det gäller att så tvivel då. För som jag sa förut så handlar väldigt mycket bara om att få folk att tvivla och inte lita på olika typer av aktörer.
Och det här strategin, den går tillbaka till tobaksbolagen på 1960-talet då, som började oroa sig för att det verkade som forskningen visade att rökning inte var nyttigt. Och då tänkte de, vad ska vi göra? Ska vi försöka argumentera mot forskningen? Men då kom de på att nej, men det behöver de ju inte göra. Det räcker att de så lite tvivel vad det gäller forskningen. Att man till exempel säger att ja, det är nog intressant forskning, men data är ofullständig. Eller de där forskarna, de har en politisk agenda, de kan inte lita på. Eller forskarna, de vill bara ha forskningspengar, så lyssna inte på dem. Och det räcker med att så tvivel för att få folk att inte tro på forskningen. Och om man inte tror på forskningen går man och köper sina cigaretter i alla fall. Just den här strategin har tagits över av klimatförnekarna väldigt effektivt. Det finns en fantastisk bok som heter Merchants of Doubt. Som handlar om, det blev en film sen också tror jag. Alltså tvivlets försäljare, som handlar om hur man medvetet gav sig ut för att sälja tvivel. Och man sa det också. Doubt will be our product. Tvivel ska vara vår produkt, vi ska sälja tvivel. Och klimatförnekarna har jobbat på precis samma sätt. Sen kan man ju göra likadant med de demokratiska institutionerna då. Man kan så tvivel vad det gäller viktiga kunskapskällor. Om man inte gillar vad New York Times skriver eller Washington Post så kan man kalla dem för fake media, eller man kan kalla medierna för folkets fiende, vilket då Trump har gjort. Det är ett sätt att underminera tilltron, och det räcker för att folk inte ska ta till sig kunskapen som finns i de här källorna. Vi har historiskt ganska högt förtroende överhuvudtaget i Sverige. Vi är en sån här tillitsfull nation. Vi har också historiskt haft högt förtroende för public service och för forskning och sådär. Om man tittar på det totala förtroendet nu, det här är en studie för institutet från Framtidsstudien, men likadant från SOM-institutet. Man ser det totala förtroendet som, och jämför med tidigare, så ligger det ganska så stabilt. Till exempel totala förtroendet för public service. Men om man bryter ner det lite grann och tittar på hur förtroendet är beroende på vilket parti man röstar på och beroende på vilken fråga det gäller, så kan man se att i vissa frågor så är förtroendet väldigt lågt för vissa människor. Och då får du en partipolarisering vad det gäller förtroendet för forskning, för medier, som är väldigt farligt. Det man måste komma ihåg, som man ska prata om i skolan tycker jag, är också att demokratin är naturligtvis den enda styrelseformen som kan underminera sig själv inifrån, så att säga. Man kan rösta bort en demokrati. Det är oftast så demokratier går under också. Och hur ska man komma dit än om man vill göra det? Hur ska man? Jo, då måste man driva, allmän opinion åt det hållet. För att få dem att gå med på att nedmontera de bitar som behövs för en välfungerande demokrati. Och då behöver man propaganda. Så propagandan är helt central i hur man nedmonterar en demokrati. Och sen ser man till att nedmontera de här kunskapsinstitutionerna bit för bit. Som den fria forskningen eller public service. Och det här är just det som pågår till exempel i Polen och Ungern. Polen har ju public service tagits över av politikerna. Okej, låt mig avsluta med att säga lite om det kritiska tänkandet. Jag lovar ju egentligen att det var det vi skulle prata om. Frågan var då om det är lösningen på de här problemen. Och ni förstår med en gång vad jag sa från början då, att det är svårt att tro att det kritiska tänkandet ensamt ska klara av det här, för det är så stora systemiska problem när man har den här avsiktliga desinformationen och propagandan. Men vi måste ändå göra det, för det finns ingen annan väg, särskilt inte om man tar det från skolan då. Så jag tänker att vad man måste ju försöka göra i skolan förstås är lära eleverna, och det ska man förebygga då va, naturligtvis. På något sätt hjälpa eleven, stärka deras skydd mot desinformation och propaganda. Men man ska också lära dem kritiskt tänkande med klassiska bemärkelsen som handlar om att granska och revidera. Att ändra sig. Det är fint att ändra sig om man har goda skäl att göra det. Det tror jag man ska prata om i skolan också. Man kan ha fel, det är helt okej att ha fel, det är lätt att ha fel. Och finns det goda skäl att tro att jag har fel, då ska jag ändra mig. Ja, vad är det kritiska tänkande för någonting då? Det pratas en del om det ibland. Det var någon som sa någon artikel som jag var med och debatterade. Då var det så, någon som sa, det finns ingen människa som kan säga vad kritiskt tänkande är. Tycker jag, va? Hur svårt är det?
Alltså jag tycker då att vad det kritiska tänkandet är och ska göra är att besvara den här frågan. Har jag goda skäl att tro detta? Det är den helt centrala funktionen hos det kritiska tänkandet. Tyvärr är det då en ganska svår fråga att besvara många gånger. Man kan ju göra det då på två sätt. Man kan göra det direkt eller indirekt. Och det direkta sättet är ju att man direkt, om någon påstår någonting om klimatet till exempel. Att påstår att det är inte alls så att det är höjda havsnivåer. Titta på de här öarna, där verkar ju havsnivån faktiskt ha gått ner. Okej, hur ska jag värdera det här påståendet? Om jag kan mycket om klimatforskning, då är det ganska lätt för mig att göra det. Och göra en snabb rimlighetsbedömning och säga okej, men det där visar faktiskt ingenting därför att eller så. Men det är ju ofta väldigt svårt, för ofta har man inte den här kunskapen. Och det har med kunskapens arbetsdelning att göra då. Så då måste man göra det här andra indirekta sättet. Besvara den här frågan. Har jag goda skäl att tro detta? Har jag goda skäl att lita på vad den här källan säger? Blir frågan då istället. Nu hänger ju de här ihop lite grann. För om jag litar på mina kollegor. De är smarta, pålitliga människor tycker jag då. Men om en av mina kollegor plötsligt kommer och berättar för mig. Du, kom här, ska jag berätta en grej för dig. Vår regering består egentligen av utomjordiska ödlor. Ja, då kommer jag ju att ändra min åsikt att det här är en pålitlig källa. Va? Så att det hänger samman lite grann. Och där visar jag också hur kunskap behövs för att göra den direkta utvärderingen. Men det behövs också för att göra den indirekta utvärderingen. För om en källa säger någonting som är helt uppåt väggarna. Då kan jag dra slutsatsen att det inte är en pålitlig källa då. Så det hänger samman där. Som jag sa så är direkt granskning väldigt svårt. Och det som gör det så oerhört svårt här är att om man ska försöka göra den här direkta granskningen. Om man redan har fått itutat sig en massa falska grejer så kommer man hamna fel. Och det är så oerhört farligt. För man värderar ju alltid information mot bakgrund av vad man redan tror. Så har jag fått i en massa konstigheter och det kan jag ha fått. Inte alls för att jag är dum utan bara för att jag har haft otur. Jag har befunnit mig i miljö där man har tutat i mig en massa saker. Och jag sen försöker värdera det som kommer till mig. Då kan det bli helt fel bedömning. Va? Okunskap föder okunskap. Och det är naturligtvis väldigt farligt. Det pratas mycket om källkritik och ni kommer ägna er jättemycket åt det i skolan. Jag bara nämner några typiska såna här frågor som man ska ställa sig inför en källa. Då. Därför att jag kommer snart prata om lite studier vad det gäller ungdomar och källkritik. De är inte så himla bra på det här då, tyvärr. Vi tänker oss den digitala generationen då. Men det är de på sätt och vis. De kan ju fixa min iPhone till exempel när jag har problem med det. Så kan mina döttrar hjälpa till. Men de är inte så hemskt bra på källkritik. Det är ju svårt med källkritik. Vilken typ av uttalande är det här? Är det ett påstående eller är det ironi till exempel? Det där är ju väldigt flytande gräns på nätet som har blivit svårare och svårare. Och man vet ju att propagandamakarna de använder sig mycket av ironi. För man säger, va? Sa ni precis ju helt fast. Nej, men vi skämtar ju bara. Det där är väldigt svårt. Hur plats etablerad i källan som ska de fråga sig. Är texten sponsrad? Det är någonting ungdomar är väldigt dåliga på att fråga sig. De tänker inte på det. Att om någonting är sponsrat så ska man åtminstone vara lite mer på sin vakt. Och det är för att de lever i den här världen av influencers och så vidare. Där allt det där flyter ihop då. Det sponsrade och det egna tyckandet och det välgrundade. En grej här är också det horisontella tänkandet. Att man ska försöka bekräfta en uppgift med flera oberoende källor. Och jag var just på en konferens där en skolforskare pratade om det här och sa att det är väldigt svårt att få folk att lära sig, få ungdomar att lära sig att tänka så att man ska bekräfta med flera oberoende källor. Det laterala tänkandet pratar man om. Det är något man ska prata om i skolan tycker jag. Men det är klart, om man har en superpålitlig källa som säger någonting så kan det räcka bra. Och om man då ska man försöka bekräfta det med att gå till massa opålitliga källor. Det är ju ingen bra metod. Så det gäller att göra det här med vett då. Det står där det här med källans äkthet. Jag kan ju bara säga det för att skrämma er att det kommer bli det svåraste framöver. Är det en äkta källa det här? Det senaste nu som pågår är ju det här med deepfake. Har ni hört talas om deepfake? Ja.
Det handlar ju då om att vi har teknik snart, de säger nu är det några technördar som sitter och jobbar livet ur sig för att få till det här, för de ska vara först med att göra det. Det här är en artikel i New York Times igår som jag kan rekommendera att ni läser. Det finns också en liten video om det. Det handlar alltså om att skapa teknik som gör att man kan göra fejkade filmer totalt trovärdiga. Och då får man ju en situation där man kan få det se ut som att en politiker har sagt någonting som den aldrig har sagt. Och det kommer bli oerhört svårt att avgöra vad som är äkta och vad som inte är äkta här. Vad händer då? Ja, det är Pandoras ask som någon säger i den här intervjun. Om vi lyfter locket på det, vad händer då? Om vi inte ens kan lita på det som ser ut att vara en filmad intervju. Bilder har ju manipulerats länge, det vet ni. Och det har ni säkert pratat om i skolan också. Och det kan man jobba med eleverna. Man kan göra sån här reverse image search. Det är en viktig grej att göra. Det finns redskap för det. Men det här, och det säger de i den här artikeln också. Jag hoppas att ni uppfinner ett sätt att avslöja det här. Samtidigt som ni uppfinner ett sätt att göra det här. För annars har vi problem. Så det här är svårt. Jag vill bara avsluta med att prata lite om det här med myten om kritiskt tänkande som jag skriver en hel del om i min bok. Och som är väldigt viktig. För skolan ska ägna sig åt kritiskt tänkande. Men man måste komma ihåg då att kritiskt tänkande är inte en generell förmåga. Någonting man kan lära sig som man kan lära sig att läsa eller spela piano eller något sånt där. En förmåga som man kan ta med sig från ett område till ett annat. Kan man spela några enkla låtar så kan man spela flera enkla låtar. Så, här, va? Så fungerar inte det kritiska tänkandet. För kritiska tänkandet är som man säger domänspecifikt. Hur pass bra man är på kritiskt tänkande beror på hur mycket kunskap man har inom ett visst område. Så det här med att vara nyanserad, det kan man ju lära sig kanske. Men jag kan inte vara nyanserad på riktigt om jag inte har kunskap i området. Jag kan inte avgöra frågan, har jag goda skäl att tro detta om jag inte har någon som helst kunskap i området. Så det här är svårt. Sakerna hänger ihop, va? Och det finns den här artikeln jag nämnde längst ner, den kan jag verkligen rekommendera, den är intressant. Thomas Nygren och Mona Gaff bland annat gör väldigt spännande forskning i Uppsala där de tittar på ungdomars förmåga att kritiskt tänkande och förmåga att avslöja fejkade nyheter och sådär. Och den här artikeln så konstaterar de just att man tittar på nationella prov. Så kan man titta på, det finns en bit av nationella prov där man testar det kritiska tänkandet. Då kan man konstatera att hur bra eleverna är på kritiskt tänkande beror på vilket ämnesområde. Så en elev kan vara bra på kritiskt tänkande i biologi men usel på det i historia. För att de har olika kunskapsnivåer där. Så det hänger ihop. Det är det man brukar kalla för äggröra. Jag tycker jag nämner, jag behöver inte läsa det här nu. Ni kan gå, jag vill bara att ni ska veta att Dan Willingham har skrivit väldigt bra om det här. Om ni är intresserade av att läsa om kritiskt tänkande och varför det förutsätter kunskap. Så och det här är från en bok som heter Why Don't Students Like School. Och jag tror nu den är översatt på svenska också. Varför tycker inte elever om skolan? Och det handlar om relationen mellan kritiskt tänkande och kunskap bland annat. Då. Relationen är äggröra. Det hänger ihop så intimt på olika sätt. Bara för att ge er ett exempel, sen ska jag försöka ta och sluta här. Den här falska nyheten kom för något år sedan. Och det handlade om att om man lägger is i en balja, det var en liten instruktionsvideo som man visar, och isen smälter, vad händer med vattennivån i baljan? Fysiklärarna. Vad händer med vattennivån i baljan när isen smälter? Ingenting. Nej, för isen tar ju upp volym och sådär. Ingenting. Det använder man som för att sprida falska nyheten att det måste vara det är falskt att global uppvärmning kommer att leda till översvämningar och höjda vattennivåer. Därför att se på den här videon, vattnet stiger ju inte när isen smälter. Vad är det för fel på den nyheten? Det mesta av isen ligger på land. Ah. Liten bit av kunskap som hjälper en. Här är en studie av de här Nygren och Gaff igen, som jag vill nämna. Då, där man tittar på 532 svenska tonåringar, deras förmåga att avgöra källors trovärdighet. Då. Och det gick inget vidare alls, tyvärr. Men vad man konstaterade var att det finns två egenskaper hos eleverna som hjälpte. Det ena var mediekunskap hemifrån. Kunskap om vilka källor som är
tillitliga. De som lyssnade på radio hemma, de som hade dagstidningar hemma, klarade sig bättre. Det andra som är lite fascinerade, som de själva, jag hörde, vi var just på en konferens tillsammans häromdagen. De berättade att det här var något de bara hade slängt in en fråga. Hur viktigt är det med trovärdighet? De slängde in den frågan också i undersökningen. Då visade det sig att det är starkt. De elever som tror, anser att det är viktigt med trovärdighet, de klarar sig mycket bättre på de här testerna. Så det är en korrelation där. Och då vill jag avsluta med två saker här. Jag tycker att man måste prata mycket mer om källtillit i skolan. Inte bara källkritik. För det är som jag sa, källorna är, antalet är oändliga. Hur ska jag hitta denna djungel som ung elev? Jag måste få hjälp med det och det måste skolan hjälpa till med. Man ska prata om vad som gör en källa pålitlig. Och hur ska man hitta de här källorna? Mycket, mycket mer. Istället för att bara skicka ut dem och leta själva. Till exempel konstaterar de här som jag tycker jag blev. Endast 44% av eleverna visste att Sveriges Radio var mer pålitlig källa än Fria Tider. Fria Tider är då alltså en av våra största propagandaplattformar. Också det här med tron på trovärdighet då, va? Varför spelar det roll? Vi vet inte svaret på det. Varför är det viktigt att man tror att trovärdighet spelar roll? Och det fanns även på den här konferensen vi var häromdagen, så var det en forskare som hade, de hade gjort ett experiment på Twitter där de bara slängde in ordet accuracy här och där. Alltså sanning, va? Och när man slängde in det ordet blev folk mycket mindre benägna att dela fejkade nyheter. Bara detta att man liksom påminner folk om begreppet sanning, korrekthet, hjälpte. Och det här tycker jag är intressant för skolans perspektiv, för det här kan man ju faktiskt göra med eleverna. Man kan prata om betydelsen av trovärdighet. Varför spelar det roll? Man kan prata om det och lyfta fram det här. Och jag tror att den farligaste desinformationen är just den, och det som ibland kallas för gaslighting, som går ut på att helt få oss att tappa tron på förnuftet och möjligheten att få kunskap och hitta sanningen. Det är den farligaste desinformationen och den har vi gott om idag. Både ryssarna och Trump kör på med det. Och då vill jag också, nu brukar jag, en del av er kanske har hört mig förut, jag brukar lägga in det här som en sista slide för att jag tycker det här är en sån bra bok att använda i skolan. 20 lektioner om tyranni, 20 lärdomar från 20 århundradet. Det är Timothy Snyder då som har studerat hur demokratier gick under 1900-talet då och dragit lärdomar av det. Och den tionde lärdomen då är det här med tro på sanningen då. Och det är så fint skrivet tycker jag. Att överge fakta är att överge friheten. Om inget är sant så kan ingen kritisera makten eftersom det inte finns någon grund för att göra det. Om inget är sant är allt ett spektakel. Den största plånboken betalar för den största strålkastaren. Det här är en liten tunn bok, den kan ni läsa med eleverna om ni vill. Tack så mycket. Åsa Wikfors, underbar. Tack snälla du. Jag har så många frågor nu så det är inte klokt. Herregud. Shoot. Jag tänker jag ska börja. Det du pratar om källtillit och pålitliga källor. Mm. Kan du skicka med någon sån här liten lista av att så här, vad definierar en pålitlig källa? Alltså man ser till när det gäller medier och forskning och sådär va. Så ska en pålitlig källa ska finnas interngranskande mekanismer. Det ska finnas mekanismer där man, och det är, om man tänker, det är så forskningen fungerar till exempel. Mm. Forskning, man ska inte lita på forskare för att forskare är särskilt pålitliga eller särskilt smarta eller sådär. Man ska lita på dem därför att de hör till en institution där det finns interngranskande mekanismer. Mm. Till exempel peer review, det vill säga kollegial granskning. Vi granskar varandra hela tiden. För att motverka bias, för forskare har också bias. Va? Välfungerande medier har interngranskande mekanismer där man inte bara kör på utan där man kan granska och ifrågasätta varandra och se till att man inte slarvar iväg saker och sådär. Så det är en sak som kännetecknar en pålitlig källa. Det gäller ju även då uppslagsverk och liknande då, va? Att det finns granskning där. För vi vet att vårt förnuft fungerar bäst när vi gör det, när vi diskuterar med varandra. Förnuftet är socialt på det sättet. Och därför behöver vi varandra för att hitta framåt. Mm. Jag vet att till exempel Lilla Aktuellt, jag vet inte om det är några som jobbar med Lilla Aktuellt i undervisningen. Men de hade vid några tillfällen, har de gjort uppföljande program. Mm. Där de visar hur kom de här nyheterna med i programmet. Ja.
för att just försöka sätta ord på det som du säger? Eller men det tror jag. Jag brukar ju säga till journalister, jag har pratat mycket för journalister, för de är ju oroliga, va? Dels måste de skärpa sig och inte slarva och sådär, va? För det är verkligen viktigt nu, va? Ja. Men dels, de är oroliga också för att det finns så mycket desinformation om att de bara kör på med en politisk propaganda och sådär, va? Mm. Det är viktigt då att de, tror jag, pratar om hur de jobbar när de förmedlar en nyhet då, va? Att det finns liksom vissa regler för hur det här går till då. Mm. Jag vet att vi hade en annan diskussion när du och jag träffades vid ett annat tillfälle. Och då ställde jag frågan till dig, ska vi prata om allt? Det vill säga, är liksom, är alla ämnen okej? Okay? Eller ska vi prata om vaccinationsfrågan? Ska vi ens prata om jorden är platt eller inte? Alltså flat earthers, ska vi debattera allt? Ja, prata om allt, kan vi, ska vi debattera det? Ja. Nej, vi ska inte debattera. Vi kan prata om allt, ja, men vi ska inte debattera allt. Varför det? Jo, därför att om du har en situation där det är, vi har otroligt goda, starka grunder för någonting. Mm. Och så om man då tar en debatt, till exempel mellan klimatforskare och klimatförnekare, då får man en så kallad falsk balans. Och falsk balans handlar om att man ger intryck av att här finns två lika rimliga sidor då. Och jag menar, klimatforskaren kan stå ut med det, men de som lyssnar på det här kan få det felaktiga intrycket att här finns två lika rimliga sidor. Jag tycker inte man ska debattera för inte så förneka det heller då, va? Vad man kan göra i sådana fall istället, om det här kommer upp i skolan, är att prata om hur desinformationen fungerar runt det här, va? Så man ska prata om det, det kan man göra. Man ska inte ha liksom offentlig debatt så man skapar en falsk balans då. Men det är svårt. Det finns ju frågor som är där det är lite mer oklart. Är det en bra idé eller inte att debattera det här? Mm. Och då är väl kanske min instinkt att det är bättre att göra fel åt ena hållet. Så att ha en debatt mer kanske än en debatt mindre. För vi behöver ju också debatt för det öppna samtalet, fria samhället och sådär, va? Mm. Men det är svårt. Vissa grejer ska man undvika att debattera just. Just det. Mm. Jag fastnar också för när du pratar om liksom det här att vi... Tänker vi att vi gillar trovärdighet och trovärdiga källor, så är vi också benägna att vara duktigare på att sortera. Och så sa du så här, det har också att göra med vilken typ av liksom medier man möter hemma. Lyssnar man på radio, läser man dagstidning och så vidare. Har vi kommit till den punkten att liksom källkritik eller liksom förhållningssätt till media är en klassfråga? Ja, jag tror det är en klassfråga. Det är därför jag betonar så att skolan, jag tycker skolan ska kompensera för de orättvisor som finns på grund av klass och bakgrund. Och om mediekunskap nu är så viktigt då i det här, så är det en sak man måste kompensera för, att man inte har samma mediekunskap hemifrån då. Ja, men det är dyrt med dagstidningar till exempel. Absolut. Ja. Och man kanske inte hittar till public service eller till P1 eller vad det kan vara som är, om man inte har det hemifrån då. Och det här är ju lätt för skolan att lyfta fram sånt där. Om 44%, bara 44% av eleverna, vill säga mer än hälften, inte vet att public service är på lite fria tider, då är det ju fara och färde alltså. Jag tänker, du nämnde lite grann så här, granskning av fakta i realtid, att det är svårt, att man behöver gå liksom, det finns ju flera olika medier som har gått åt viralgranskaren, och det finns så här, man får betygssättning, politikerna får liksom rött, orange eller grönt, om det är falskt och så. Hur tänker du kring det? Är det ett smart sätt att förhålla sig till de här alternativa fakta eller fejkade nyheterna som nu florerar? Alltså, vad ska man göra? Det är bättre än inget, va? Men det är inte oproblematiskt. Dels är det alltså, viralgranskaren gjorde ganska bra. De valde ju tydliga saker som verkligen var tydligt falskt, där det var lätt och liksom så, och som hade blivit viralt, det vill säga fått stor spridning då, va? Men ofta är det ju det där lite med gråzonen då, va? Ofta den där blandningen av det sanna och det falska, där det inte går att gå in och falskstämpla, utan då vad som krävs där är ju motgiftet, är ju bra journalistik, där man ger den där lite större komplexa bilden av verkligheten som är mer korrekt då, va? Mm. Och det är inget man gör i en handvändning. Och sen har man ju gjort misstag också, man har gått in och faktagranska för inte så förnekar, men det... Det diskuterar vi inte helt enkelt. Nej. Där sätter vi gränsen, tycker jag. Faktagranskning är bra. Det finns ett problem till med faktagranskning som man ska vara medveten om. Och det är att när man lyfter upp en sån här fejkad grej och liksom pratar mycket om det, vad som händer är att man upprepar ju det falska. Ja. Och eftersom vi har sanningsbias, som jag sa förut, så man säger bladdebladdebla är falskt, så är det väldigt stor risk att man bara minns bladdebladdebla. Just det. Ja. Och det där är något som faktagranskare har blivit mer medvetna om, att det är väldigt viktigt hur man faktagranskar, så man inte bara amplifierar en falsk påstående. Mm. Alltså, det är ju så här, lätt att känna sig relativt hopplös nu när vi har hängt med de här olika smartisarna hela dagen.
Och jag tänker så här, du gav några klockrena råd liksom till rollen som lärare i skolan. Men om du tänker på oss som liksom, ja, en del av kollektivet som lever i den här världen. Ja. Vad ska vi tänka på? Har du någon sån liksom bra checklista? Tänk på det här när ni ger er ut och ni ser saker fladdra förbi eller inte. Ja, men det första är att man inte ska bidra till att sprida desinformation. Va? För det är ju vi som gör det. Va? Så man ska vara extremt säker innan man delar någonting att det här är pålitligt. Då. Mm. Det andra tycker jag man ska vara medveten om är att det pågår propagandakampanjer och att man kan inte ta demokratin för givet. Va? Och det ser man i Europa nu. I Polen där det var så väl etablerat. Va? Hur snabbt det går att nedmontera när man väljer sig på de här kunskapsinstitutionerna. Så jag tror att vi ska vara extremt medvetna om det här. Om demokratins värde och dess bräcklighet. Mm. Det är någonting jag tycker vi alla ska bära med oss. Just det. Och prata om i skolan. Underbart. Jag tackar dig så hemskt mycket för att du kom hit. Åsa Wikfors! Tack, tack. Du ska få choklad också. Här ska du få mig. Så du står hela vägen. Tack snälla. Underbart.